Hej på er husbilsvänner, nu är det dags, ny video. Ja, Marita har kommit till mig ifrån Östersund. Hon vill att jag ska hjälpa henne med att byta, som ni ser här bak, att byta startbatteri innan det blir vinter. Hennes startbatteri har visat tecken på att vara dags att byta helt enkelt. Och inne i bilen så kommer vi byta hennes solcellsregulator till en MPPT, Victron Energy. Och så byter vi och installerar två helt nya Bodes-batterier som vi ska parallellkoppla. Och så ska vi sätta dit en batteriövervakare, en smart shunt från Victron Energy. Och så ska vi då konfigurera de här två devicerna från Victron Energy, regulatorn, solceller och smart shunten till Victron Connect-appen då. Så att Marita kan enkelt monitorera status på batteri och så vidare. Är ni intresserade? Ja, men då så. Häng på, så kör vi. Ja, så där. Då var startbatteriet på plats. Det är lite knöligt där inne. Så är det. Trångt är det. Men nu är det nytt friskt startbatteri inför vintern här nu. Och det gamla får gå till retur. Ja, så är det. Nu går vi in i husbilen och börjar mecka med solcellsregulator, dubbla Bodesbatterier och shunten. Ja, häng på in. Så där, då har vi klivit in i Maritas husbil. Ja, jag ska visa här hur det ser ut och vad vi ska göra. Ja, här ser ni Maritas delar. Här har vi då två Bodesbatterier som ska bytas ut till dessa. Och sen har vi hennes EBL, eller EVS som det står där. Den som distribuerar ut till husbilen, bodelen. Spänning då, till olika förbrukare. Och det vi ska också installera är ju en smart shunt, batteriövervakare. Och så ska vi byta ut hennes solcellsregulator. Och den sitter här uppe. Där uppe sitter hennes idag. Och den kommer vi då flytta ner till batteriutrymmet här då. Så allting kommer vara integrerat med batterierna. Nära batterierna då. Mm. Det vi gör nu är att vi tar bort de här batterierna. Sen ska vi försöka hitta plats till de här större Bodesbatterierna då. Titta lite på kablaget där. Vad som går till vad och så vidare. Eventuellt får vi flytta på EVS:en där. Vi får se. Men ja, vi kör igång. Ja, här har vi de gamla batterierna. Det var dags att byta de här 75 ampere timmar till två stycken 95 ampere timmar. Här har vi startbatteriet då. Det är också nytt. Så att vi går in och kollar. Ja, vi är på god väg. Har installerat, monterat solcellsregulatorn. Vi har satt dit batterierna. Där nere så har vi batteriövervaken. Det var ganska mycket oxid på kontakterna och grejer, och det är väl det jag håller på med nu. Som ni ser, batteripolen där. Den går lite, ja, som ni ser. Den har fått sig lite en törn. Så vi ska sätta dit en ny sådär. Och kontakter på de andra batteripolerna. Så där. Gör rent lite med smörgelduk. Ja, vi är på god väg. Snart så. Ja, så här ser det ut. Jag flyttade ner solcellsregulatorn hit till batterierna då. Batterierna är parallellkopplade. Shunten har vi där. Och nu kan Marita lugnt se
batteribankens status då via Victron Connect-appen. Och få se status då till på Victron-appen också då, på solcellerna. Så ser det ut. Det blev bra. In this short video, we are going to compare the new battery monitor, SmartShunt IP65, with the regular SmartShunt to show you its enhanced features. The SmartShunt IP65 is an all-in-one battery monitor, only without a display. The main improvement is the very high level of ingress protection. Whereas the regular SmartShunt must be installed in a dry and relatively dust-free location, the new SmartShunt IP65 is completely dust-tight and has been tested to withstand water from any direction. This means the new SmartShunt IP65 can be installed even outdoors when necessary and in other harsh environments. The new model has 1 meter cables already in place and they have been resin bounded to the device. The cables include a VE direct lead with a female port for connection to a GX device and an auxiliary cable which can be used to monitor a second battery or do midpoint monitoring. On the SmartShunt IP65, the printed circuit board is built into the side of the device. The LEDs for Bluetooth operation and error reporting are brighter on the new unit, so more clearly seen. Taken together, all these enhancements result in a much neater appearance. The new SmartShunt IP65 is available in the same three versions, 500, 1000 and 2000 amps. Of course, this battery monitor is smart, so it has Bluetooth built in. With our free to download Victron Connect app, you can see the status of the charge cycle, graphs with trends over time, and it allows you to make all the settings that you want. Thanks for watching. Ja, så där. Det var allt för den här gången. Vi installerade SmartShunt och en smart solare, det vill säga solcellsregulator. Två nya Bodesbatterier som är parallellkoppla och ett nytt startbatteri. Så nu kan Marita vara lugn. Nu kan hon ut och åka utan att vara orolig att vinterkylan ska ta död på batterierna. Nu är de nya och fräscha. Har det gått så länge, hoppas vi syns på vägar. Eller kom över till mig om ni behöver lite fix och tricks med er husbil. Ha det gott, hej då! Ja, som sagt var, vi har ett registrerat företag, godkänd för F-skattesedel och har ansvarsförsäkring som vilket företag som helst. Så har ni blivit inspirerade och vill komma iväg till ett lugnt ställe, kom gärna till oss. Här är det lugnt. Här installerar jag medan ni står på vår ställplats. Och som sagt, vi har alltid batteriövervakare och EasyLeven hemma på hyllan. Vill ni så ta kontakt med oss via mail så tar vi det därifrån. livsstil@husbilsvloggen.se. Ta hand om varandra nu. Kör snyggt. Tills nästa gång. Hej på er!